att de skulle existera då. Två likar. Lika det, ja. Let's go. There du. Au. Good you. Nej, du har ett som vi där finns livslin så för. Ja, jag vet inte vad här. Jag höjde på. Åh, det är viktiga. Ligger. Okej. Måste vi jobba. Jobba just. Vi digits. Kanske. Är vi? Nu. Yahoo! Vi dagar här, vi ligger och luggar. Det är viktigt här med att vi ländar targets. Men det var mest pussel. Så tjänge! Skottgröna och hända det. Jag är alltid nöjd. Jag är nöjd. Det är också kanon. Det är skottar kanon. Och jag flickar och hända. Säg! Nej, jag njöt jag det. It's like a dream come true. I'm flying at sunshine. Oh, so close. Stupid button. You stepped on the wing cap switch. Wearing the wing cap, you can soar through the sky. Now wing caps will pop out of the red blocks you find. Would you like to say yes? Hell no! Let's click on my Wing cap! Wing cap! Wing cap? Wait, dat is bij eindelijk cap. Ja, kom maar. Dus Hoppa, time. zo. What? Oh! Hier is langs. Supporten. En de flik was klaar. Can you do it? Woo! Oh! Woo! Jag ska köra walk in the sunshine där då. Ah! Wow. Okej, kan ta nästa. Jag vet inte kolla spann när det då stänger jag. Jag vet, det vill du visa det. Chattar. Wait, det är liksom det. Men inte till henne lite och gruppen. Nej, men nu när det är så är det problem. I will help you, brother. There is an infestation in the basement. Oh shit! Disco light! I don't remember installing this. You need to help me get rid of this infestation. Oh nej! Nej, shit! Alltså, är vi bara till Royal Plumbers eller? Så då arbetar vi på det. No, okay. Infestation is coming. Never mind then. Men vad ska jag... Så. Kan du ner? Man ska komma på det. Alltså jag hoppar mitt i. Okej, jag lär bara hans. Jag det ner. I hear you have a sewage problem? Yep. That's us. Dude, det är en käpst av väskor. Särskilt det farmar. Oh shit, så tjabba. I hear you have a sewage problem. Well, it is our job to fix it. Let's flush this problem. Ooh, right here. We... Gosh, get the... We recover from... Oh, no. Nice. The plug. So I'm doing it. It is decreed that one shall pound the pillars. Så vi ska pounda. Ah, det är bra. Vi ska faktiskt göra det som vi helst ska göra. Shit, annars för att jag ska Man hoppar vid ett sikte upp efter släng konst och så sådär.
No. Okay. I'm going by. Nice. No. Men jeg svärmar alltid när jag vet ner. Ah. Oj, Yahoo. Oj, Yahoo du. Det största hålet. Woohoo! Aj, klassik. Vet du kolla spannet på sig upp? Nej. Jag är inte det standard kursen. Rekkin is bad partially. Woo! But that's one by fist. Go on without me. Oh, I will. I was planning on it. Oh shit. Oh shit. I was not planning on this part. No. Jag har bäddar bara en av dem så. Vi tar ish. Nej, det är också inte. No, jag stäcker på först. Nej, då kan jag rushpa. Vet han? Nej, då går jag. Men det ser ut som en rushpa. Nej, smör vattenspel! Why did you agree to this? Vi har inte stranden här gång. Är det henne? Rockband är väl där länge. Det är en av de bästa band. Så. Right. Eller är de bästa band. Att detta band skulle ta sig över. Woo! Det är stött nu. Det är rip-off. Vi säger. Okej, jag kan köra till där. Okay. Detta rycker obviously inte, men fylla sättet. Okej, så ta som du inte grejt nu. Wait, du har inte loppat med det. Jag sa det office. Ja, Jag vet inte, jag brukar spela inte. Som man inte har i den kameran. Spillmjölken. God, just to between that. Switch på tjej. No! Let's go! I'm getting you back. Oh no! I'm sorry! Oh, you will be sorry. Oh! I told you. Ah! Brother! No, brother! I miss you already. I miss you. Så, kan det shiny ting som jag miste, som jag alltid visste? Där, jag gör det. Okej. Nej, jag ska inte bort det. Så, faktiskt, kan man få äta färg och vinna att jag klarar sig till nästan. Nej. That's okay, yes. Ja! Nej! Stadig shit. Oh ja! Oh. Tackle you! Nothing. Yeah. Later, sucker! Yeah, suck it, loser. No! Oh my god, no! Ah! See, you can't go on without me. I just did. Okay. Ah, shit! Yeah! Well, I developed
så gott sluttpunkt att sträcka som vi får, I guess. I guess, vi kan inte glida det inte. Nej, jag kan flytta kameran här. Oh well. Ja, snart inte. Ja, det är det. Stanna med blicken. So, now what? Ja. No, han tar det. Ja.